sen skulle se ut så här att åka i bilar och flyga med Scanner. På en amerikansk tillverkare Apollo 2. En förflytta oss med maskiner och en del glida i sina limousiner. Nej då hade vi flingar, nej då hade vi flingar allihop. Dit vi alla ska, det säger de, det ska det vara bra. Det finns det guld och klockorna de pengar. Och alla som är snäll, de ska få vingar. Ja, de får sig vingar, ja, de får sig vingar allihop. Ja, de får sig vingar, ja, de får sig vingar. Thank you.